pojkar, 8 år. Grym start även här. Vi har nummer 87, Vitus Basseveler, som fick en liten ledning i starten. Men det är tre cyklister i bredd nästan här som kommer in. Vi har Vitus, men får se sig omkörd av Saku Kessikau. Kessiko. Saku Kessikau och Vitus på en andra plats just nu. På tredje platsen här har vi nummer 89, det är Sebastian Hoffus. Men det är ett riktigt starkt gäng vi ser. In på sista sträckan. Grymt kört på publikens jubel hela vägen in i mål. Nummer 6. Nummer 6.